vår författarkväll med våra gäster Hanneli Mikaela Taivassalo och Stefan Nyman. Den här är tvåspråkig den här kvällen, det betyder att man får ställa frågor både på finska och svenska. Här är då intervjuar både på svenska och finska. Det där Hanneli Mikaela Taivassalo, så vi kommer prata en hel del om hennes bok Fem knivar hade André Krapp, om vilken det har sagts att det är neoskräckromantisk utvecklingsroman. Stefan Nymans bok Anna är online, så har den hade sagts att om Hitchcock skulle där ha läst den före han gjorde Fåglarna, så skulle Fåglarna ha sett ganska olika ut. Publiken får väldigt gärna vara med och komma närmare om ni vill. Och det där, om ni vill säga någonting så kan ni hämta en mikrofon eller så kanske det hörs här. Och ni får gärna ställa frågor om allt möjligt som har med läsande och skrivande och mitt emellan att göra. Om det är någon som speciellt beundrar Mikaelas klänning på självständighetsbalen häromdagen, så får ni också prata. Jag heter Eva Vilenius och jag jobbar här på biblioteket och det här är min kollega. Hei, mä oon Minna Huuskonen ja tervetuloa myös mun puolesta. Eli tosiaan, jos haluatte kysyä suomeksi tai ruotsiksi, niin käy sitä hyvin. Hanneli Mikaela Taivassalo, så här. Det här är din tredje. Ja. Du har gett ut en novellsamling, Kärlek, kärlek, hurra, hurra. Och sen har du gett ut en barnbok, men det kan också vuxna läsa med stor behållning. Sagan om prinsessan Buller i Bonn. Det där, Fem knivar hade André Krapp. Så har en ung kvinna som huvudperson. Hon heter Alisa och hon växer upp någonstans på landsbygden, kanske i Österbotten. Det är inte utsagt. Jag föreställer mig Österbotten. Det är inte utsagt, men det är ju bra. Du föreställer dig att Österbotten, för på något sätt så är det ju nog liksom den här mentala landskapen. Ja. Landskapen, ja. Några år äldre stod jag ofta på den gjutna cementtrappan och tittade ut över lergroparna och tänkte att jaha, det här är mitt liv. Jag var inte gammal, men jag kände cementreffrorna under mina fötter och såg gräsmattan regna bort varje år och tänkte jaha, det här är mitt liv. Det var innan jag hittade knivarna. Där slutar jag. Innan knivarna och innan André Krapp. Vill du ge en sån här, berätta, vem är André Krapp? André Krapp är en knivkastare, predikant och förförare. Och henne möter då min hjältinna Alisa på väg till skolan. Och förstås, eftersom han är en förförare så förför han henne. Eller egentligen, det kan man kanske tolka som på ett annat sätt, att egentligen att Alisa kanske förför honom, vilket jag, det sättet att läsa föredrar jag. Och han lär henne också att kasta knivar, han lär henne knivkastandets ädla konst. Och när hon då behärskade så skäl hon honom fem knivar, och hon skäl fyra av hans fem knivar och ger sig iväg. Alldeles i början så slarrar hon förstås bort tre av de här fyra knivarna. Men en av knivarna så bär hon med sig under hela sin resa när hon ger sig av ut i världen. Inklämd i en psalmbok som hon också har stulit av André Krapp. Och den har hon då, bär hon alltid bakom ryggen, instoppad i byxorna. Och Stefan, den här Anna är online så får mig att tänka på egentligen på ganska internationellt romantiska, alltså den romantiska. Det kan inte ligga någonting med det där faktiskt, jag har inte tänkt på det själv, men att
att det kan hända att det ligger någonting i den. Jag trodde du hade en litteraturvetare. Jo, inte tänker jag söver mina egna. Nej. Men det kanske är någon slags romantiskt över den och så här rent stilenligt. Rent stilenligt, men det finns ju där, det där liksom där, där ursprungliga på något sätt som skjuter ur de här människorna helt spontant och de här till exempel ögonsblicksdikten och det här Pentti på något sätt som blir det här medier som helt spontant tolkar det här som finns under medveten som finns omkring honom på något sätt. Det sublima lidandet. Ja, precis det. Det är det. Läser om min feberröst här. Alltså. Myöhemmin illalla Samuel istui sohvallaan puolinukuksissa. Tietokone seisoi suljettuna ja vaiti nurkassaan. Tuuletin ei suhissut, tietokone ei hengittänyt. Samuel piti lasia kouristuksenomaisesti kädessään ja katseli ulos ikkunasta. Rullakaihdin oli ylhäällä ja verhot vedetty syrjään. Pimeys ulkona oli muuttunut epäselväksi peilikuvaksi hänen olohuoneestaan. Kuin tämä pelon tyssiä olisi ollut ainoa maailmankaikkeus ja ulkona olisi ollut lähes samanlainen rinnakkainen maailmankaikkeus. Vain aavistuksen verran pimeämpi, ämärämpi, sumeampi. Siellä istui hänen oma peilikaksonsensa ja tuijotti häntä vastaan kuin kalpea haamu, jonka ääriviivat olivat katoamassa. Minä olen samanlainen toisella puolella, hän ajatteli juopuneesti ja sekavasti. Näytän pelottavalta tuolla, mutta olen ihan samanlainen täällä. Aivan samanlainen minä olen. Tarina tapahtuu Turussa ja se kertoo sitten kolmesta ystävyydestä. Ja niin kuin päähenkilö on sitten Samuel, joka tutustuu ja rakastuu Annaan, joka opiskelee englantia siellä Obu-akademissa. Ja kun he eivät ole niin kuin tapahdu oikeassa elämässä, he chattailevat niin kuin tietokoneella. Mutta sitten Samuel huomaa, että joskus hän saa viestiä Annalta, vaikka Anna ei edes ole niin kuin tietokoneen äärellä. Ja sieltä sitten lähtee ja sitten Samuelilla on yksi kaveri, Pentti, joka näkee niin kuin painajaisia ja näitä painajaisia kertoo Pentille, että jotain on niin kuin aivan väärin siellä koko tarinassa. Tässä kun luki tätä kirjaa, niin mulla tuli heti ensimmäiseltä sivuilta tuli semmoinen tosi hyytävä tunne ja joku arvostelija oli sanonut, että sanon netissäkin, että päivällä luettu kuvitelma retkomerassa liikkuvasta kiippailijasta yöllä painajaisesta. Ja tätä mä ymmärrän hyvin, mitä se tarkoitti se arvostelija, koska myös mulla oli, mä luin tätä yöllä itse asiassa ja oli tosi kammottava tunnelma. Vähän aikaa oli vaikea nukahtaa, kun mä luin Annaan. Tycker jag, det finns massor med anspelningar på olika på myter, på arketyper, på mönster, på sånt som man känner igen från symboler, man känner igen från filmer och klassiker och så här. Och det där. Så finns det också då en kärlekshistoria i båda, tycker jag, som spelar en stor roll.